Vi har en hund som ökade med vikt och den ökade 80% under sin första levnadsvecka. Och efter den här första veckan så vägde den 810 gram. Vad vägde den som nyfödd? Så då har vi ett okänt tal som vi ska ta reda på. Och då brukar jag göra en ansats där jag säger så här: antag att födelsevikten är x. Sådär. Jag vet inte hur stor födelsevikten är, men jag antar att den är x. Och då blir det lättare när jag ska räkna. Så jag tar min födelsevikt x och så sen ska jag multiplicera det med en förändringsfaktor. Och här så får jag veta att ökningen i vikt var 80%. Så förändringsfaktorn, den är då 100% plus 80% som var viktökningen. Alltså vi har 180% som är detsamma som 1,80. Så tar jag min födelsevikt och multiplicerar med förändringsfaktorn som är då 1,8 eller 1,80. Så får jag den här vikten den hade efter en vecka, alltså 810 gram. Så, och det där grammet brukar man inte skriva ut. Utan här har jag min ekvation som jag ska lösa. Jag ska räkna ut vad x:et är. Och det får jag reda genom att dela med 1,80 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 810 genom 1,8. Så 810 genom 1,8. Det är lika med 450. Så. Och här i antagandet så brukar jag också skriva att det är gram här. Jag måste ha någon enhet. Så födelsevikten är x gram. Så här då när jag får fram mitt svar så får jag 450 gram. Så svar. Oj. Vi skriver så här. Svar. Hunden vägde 450 gram som nyfödd. Sådär.